Hej på er och välkomna till en ny video med mig och Karl. Hallå. Du dyker upp när det är snacksgörningen. Ja, när det äts så kommer jag. Idag så ska vi ta och prova lite nyheter helt enkelt. Mm. Och jag trodde inte att vi skulle hitta någonting egentligen för att det är så tidigt på året. Men vi har nog hittat lite grejer. Ja. I alla kategorier. Så det ska bli kul att prova. Den här videon är i samarbete med Anyfin. Och jag har ju samarbetat med dem tidigare, som ni kanske känner igen. Men till er som inte känner till Anyfin så är det en ekonomiapp som hjälper en att få koll på sin ekonomi. Så där kan man exempelvis se hur mycket man lägger ut i månaden. Man kan spara via Anyfin och så vidare. Men idag så ska vi fokusera på att prata om ränta. För att idag är det ju extremt vanligt med det här köp nu, betala sen. Och tyvärr är ju jag skyldig tre ibland. För att det är ju bara ett knapptryck bort när man ska lägga en beställning. Men Anyfin vill ju ge en så bra förutsättningar som möjligt för att ha en välmående ekonomi. Så idag så ska jag faktiskt ta upp några nackdelar med Anyfin. Ja, ni hörde faktiskt rätt. Nackdelar. Anyfin har mycket reklam. Man ser dem i stort sett överallt. Men det är ju för att de vill ju kunna nå ut till så många som möjligt och hjälpa så många som möjligt att få bättre villkor, sänka sin ränta och bli av med sina skulder. För att det är ju så att för många fortfarande betalar för mycket för sina lån och krediter. Och det är ju det Anyfin vill hjälpa och ändra på. De tar ju tyvärr inte emot alla typer av lån, så att man kan inte ansöka för bolån eller lån över 300 000 kronor. Men i stort sett alla andra lån kan man ansöka om. Så har du en delbetalning eller en kreditkortsfaktur eller privatlån så kan du ansöka hos Anyfin och det är ju helt kostnadsfritt. Så när du ansöker hos dem så gör de en individuell bedömning och ser om de kan erbjuda dig bättre villkor och lägre ränta helt utifrån dina förutsättningar. Så om Anyfin kan sänka din kostnad så får du ett erbjudande som du kan i lugn och ro kika igenom och känns det bra så kan du acceptera det via mobilt ID. Då betalar Anyfin av hela skulden till den tidigare kreditgivaren och så betalar du till Anyfin i fortsättningen. Fast då med den lägre kostnaden. Men tyvärr kan inte Anyfin hjälpa alla som ansöker. Men det beror ju på att de bara ger ut erbjudanden om de faktiskt kan förbättra din situation. Aldrig sämre eller samma. Och det är det som är väldigt viktigt för Anyfin och som skiljer dem från andra. Men att skicka in en ansökan till Anyfin är helt kostnadsfritt. Så ta och ladda ner appen och prova att skicka in en ansökan och se om de kan hjälpa dig att få bättre villkor och lägre ränta. Helt gratis och utan att du binder upp dig till något. Tack Anyfin för att ni ville teama ihop med mig idag och tack för att ni hjälper era kunder att få bättre villkor, lägre räntor och ta sig ur sina skulder. Jag kommer ta och länka till Anyfin i beskrivningen. Vad vill du börja med? Nej, men vi kan börja med lite kakor. Mm, ska ta här då. Eller är det den enda kakan vi har? Ja, det är det. Ja, då kör vi då. Det är då ballerina, salt, vanilj. Och sen så är det väl en, vad heter det, chokladkaka typ. Ja. Alltså själva kakan, det är väl bara vanlig choklad. Ja, så fyllningen är ju salt, vanilj då. Mm. Mm-hmm. Jag ser nu ut, den är lite mörkare under. Och så ska det vara då salt, vanilj. Men jag gillar salt så det kan nog vara nice. Mm, nu kör då. Mm. Min mage kommer gå bananas och sådär. Ja, du tål inte det här. Men jag tog en glutenablett men det kommer inte hjälpa. Vad är det salt då? Tänker jag. Det är ju i den här vita fyllningen. Men det är ingen salt. Man kan choklad med vanilj. Ja, alltså det var väldigt lite saltsmak. Det kanske är bra. Ja, men lite känner jag ju faktiskt. Det kanske är bara bra att lite för mycket salt. Ja. Jag känner inget salt alls. Mm, typ inget. För att vi känner ju typ ingen salt. Okej, nu känner jag. Om jag slickar på det. Och det ska man liksom inte behöva göra. Det ska ändå vara en tydlig smak av salt. Ja, den är god där, men det är lite falsk marknadsföring. Saltet, för det var inte salt. Ska vi öppna en dricka? För vi har fyra drickor ändå. Vilken vill du köra? En monster? En monster. Grejen är att jag tror inte de här är nya. Den här är eventuellt det. Men den här vet jag. Har den funnits ett tag eller? Ja, fast det är någon uppgraderad version det här, så den är ny på så sätt. Men den har funnits tidigare. Men jag har aldrig smakat den dock. Ska vi knäppa båda då? Två. Nej. Det här är då AC Lemonade Style. Så den lär väl vara lite citron tror jag. Vad är din? Azult. Assault. Jag vet att den har... Det passar dig. The Army. Passar dig. Militären, okej. Okay. Ja, men jag vill ju smaka samma. Jag vill inte förstå. Okej, den där var citron. Fräsch. Ja, den här var fräsch. Och den här? Den där misstänker jag smakar cola. Ja, det gör den. Den luktade cola. Ja, det gjorde den. Den här var bra.
tyckte jag. Men den där var god, för den smakar typ inget. Alltså jag gillar inte riktigt monstersmaken, för att de är så söta tycker jag. Den där var ändå god. Det smakar ju typ, ja, den smakar ju B-cola. Det är det jag är uppvuxen på, en rad cola. Valfri cola som inte är Coca-Cola. Men jag tyckte båda var goda. Ja, den där var riktigt fräsch. Den här på sommaren. Ja, den var faktiskt riktigt, den här smaken igen. Och det har liksom inte den här tydliga monstersmaken. Som jag inte riktigt är så förtjust i. Nej, båda de var godkända. Ja, godkända båda två. Nej, jag ångrar mig. Den här är inte godkänd. Jo, men det är cola. Det finns ju typ ingen som har gjort bra cola energidrycker. Nej, precis. Så den är ju bra. Den här är ju inte bra. Den är ju som alla andra energidrycker. Som jag tycker den var bra. Nu vill jag ta något choklad. Vi kör den här då. Center har kommit ut med en sea salt caramel. Så det är då salted caramel. Är inte just det, sea salt caramel. Är inte det så uttjatat? Ja, men det är det. Alltså, det är väldigt sent att komma med det. Alltså alla har ju... Det är en sån basic smak nu. Men vi kan testa. Det är någonting med salted caramel. Att det blir så sött. Det blir så sött och mastigt blir det. Mm. Jag föredrar ju den. Alltså den var god, men jag föredrar ju den vanliga. Liksom. Ja, man hade ju inte pallat klämma den här själv liksom. Nej. Jo, jag. Gillar man salted caramel god. Så är den helt godkänd. Men din engelska är ju on top. Mm. Är den godkänd? Mm. Men det ska inte vara så hårda, okay, den var ju god. Ja. Cheese doodles. Super avpresenterande du kan. Det är då de här. Jag vet inte hur nya de är, men jag har inte provat dem. Det är deras super big fast med onion fusion. Så att det är ju då rödlök, gräslök och vitlök. Jag älskar ju ostbågar. Lök. Har de inte haft sån här varianter innan? Den luktar. Vet du vad den luktar? Den luktar som mina såna här nudlar. Den är väldigt starkt som nudlar. Det gör de. De smakar som de också. Oj, vad de mycket lök de smakade. Mm. Mm. Men alltså, de här var goda. Alltså, jag kommer trycka hela den här påsen ikväll. Shit, vad stark smak. Mm, det var väldigt stark. Det här, man kommer stinka i käften. Ska ni ut på party och... Ja, nej, jag har inte de här på en förfest. Nej. Då blir det nog inte mycket ragg alltså. Nej, men vad bra. Du har mycket smak, så jag men jag skulle ändå föredra dem originalet, men de är men helt okej. Det är ändå kul alltså, att pendla mellan, om man ska säga. På en sån här ibland. Ja, men den här tyckte jag var jättegod. Jag älskar ju ostbågar, alltså inget går fel för mig. Mm. Den är godkänd. Mm. Det här är från Sia. Det är popcorn och brynt smör. Det låter ju intressant och roligt. De hade typ också så här någon ny jordgubbsglass. Men alltså det kändes inte jättekul. Det är bara ny smak de har lagt i. Det är en ny variant av jordgubb och det är så här, man vill ju prova såna här roliga smaker liksom. Här har du en skit. De lagt i ett. De är väldigt kräm. Oh shit. Eller är det här för att den har på smälta? Vad sa du att det var? Popcorn och brynt smör. Jag måste nog komma ner lite där. I gröten. Jag gräver lite. Nu har jag shit, fått. Vad perfekt. Den är inte hård. Jag tycker bara det här smakar som en salted caramel glass. Mm. Och det alltså, grejen, popcorn-grejen, det är inte smak popcorn. Det är bara att man får sånt här litet... Krisp. Lite krisp i munnen. Mm. Ja, alltså det här är som sagt mer salted caramel än vad det är popcorn-brynt smör. Jag tyckte inte den var så dålig faktiskt. Nej, jag tyckte den var bra. Det är ju det bästa vi har haft hittills i alla de här testerna. För alla andra klasser vi testade har ju smakat skit. Ja, men den här är ändå godkänt. Mm. Faktiskt. Det är ju inte en sån käftens smak som en sån här salt och karmel. Nej, den har man kunnat smälla. Har man kunnat smälla själv. Uh-huh. Loka har kommit ut med Loka Crush smultron. Hur smakar smultron ens? Smultron? Ja, men har du aldrig ätit smultron? Jo, men hur smakar det? Beskriv smultronsmak. Men det är typ en syrlig jordgubb. Är inte det? Något mellan hallon och jordgubb då, eller? Lukta, det är så smultron
Okej, nu fick jag det tillbaka i minnet här. När man luktar på en kärn. Det spelar man känner att det luktar smult och inte hallon liksom. Men när man smakar, så smakar det hallon. Lite. Ja. Nej, men jag känner smult då. Den här var god. Ja, den här får godkänt. Ja, den får godkänt faktiskt. Det var... Varför kommer de inte med fler olika crush-smaker? Ja, det finns... Hallon. Nej. Det finns ju typ, eller på Willys finns bara två. Det kanske finns fler. Men det finns väl päron. Ja, men päron och... Päron, ananas. Päron och hallon jordgubb. Finns. Vad jag vet. Ananas med. Mm-hmm. Okay, nu kör vi påsk. Här har vi Tutti Frutti Chocolate Eggs. En spännande kombination. Med Tutti Frutti och choklad. Men det låter ju roligt. Mm. Tänk, det kanske är det här vi ska ha på påsk. Det är också här. Hur smakar Tutti Frutti? Frukt. Ja, vad är det för frukt? Typ aprikos. Nej, persika kanske. Ja, det är ett chokladägg. Oh, märklig konsistens. Jo. Jo. Alltså det är typ mjöligt, eller vad ska man förklara? Det är typ samma, det är typ som gubbgodis. Ja, det var inte. Så jag menar. Mm. Det är en riktig gubbgodis. Det smakar lite gubbigt. Mm. Nej. Den här, jo. Det var ingen bra tutti frutti smak. Det var en dålig konsistens och den smakade inte så bra. Nej. Man känner att det är tutti frutti smak, men det är ingen bra tutti frutti smak. Det får bara en gubbig känsla. Mm. Den är inte godkänd. Nej, den var inte. Är det första som inte är godkänd? Jag tror det var. Ja, det var på tiden. Vi är så snälla. Nu går vi till ljusare tider. Ja. Chips. Det här finns är... inga chips. Nej, men det gör inte det, förutom saltvinäger. Nej, det är ju svingott ju. Nej, här har vi då från Gårds chips, limited edition, mozzarella och balsamico. Balsam. Vad sjutton är balsamico? Det är en där är det en växt? Ja. Balsamvinäger. Är det som saltvinäger? Nej. Nej, nej, nej. Eller ja, det är ju samma, men... Nej, jag vet inte. Nej, men alltså det är ju själva växten. Fast det luktar lite saltvinäger. Jo, men lite... Det är inte saltvinäger, det är inte... Men det är ju samma växt, eller samma av sig. Vad är det? Säger man grönsak? Vad är det för något? Krydda, säger man kanske. Eller vad säger man? Vad säger man till alltså typ dill? Det är en krydda. Ja, det är en krydda. Ja, men då är det också en krydda då. Växtkrydda, säger jag så. Nej, jag har ingen aning. Jag tycker det var smakar som parmesan. Ja, jag älskar ju ost. På chips, men... Ja, men godkänt. Godkänt. Ja, den var god. Vad det går bra idag. Allt är gott. Ja. Kör vi Celsius, så det kanske nu det vänder. Jag hatar Celsius. Jag med. Hatar det. Är det sånt grönt te? Nej, men för den har ingefära i grunden. Och men typ den grön har alla... Celsius grönt te, eller bara vissa? Ja, grönt te och ingefära. Grönt te och ingefära. Vad står det? Guara? Detta är just melon. Så vattenmelon. Vad gott det är. Jättekul. Jättekul. Alltså jag känner ju ingefära. Alltså jag gör det. Och... Jag klarar inte av Celsius. Celsius from hell. Lite kolsyra. Ja, det var väldigt lite kolsyra. Och det smakade typ, alltså det var inte en jättegod melonsmak. Det smakade typ... Melon det går typ dryck inte. Dryck funkar inte. Nej, det går inte riktigt hem. Dålig den, kolsyra. Jag skulle säga att den är faktiskt rätt god för att vara en Celsius. Ja, men det är sant. Det är sant. För jag tycker inte om Celsius. Ja. Men det var ju inget märkvärdigt. Nej. Är den godkänd? Nej, inte för mig. Okej då, inte godkänd. Det kan inte vara så snälla. Men det är för att jag... Inte Karls och Lisas test. Nej, två icke godkända. Det är inte bara positiv här. Det är bra. Men den är inte godkänd. Nej, just det. Skicka dig den. Ja, vi har tre icke godkända. Men vi är duktiga. Okej, här har vi geisha. Alltså geisha är underskattat ändå. Och det här är då Taste of Peanut. Jätte icke originellt. Ja. Min favorit choklad. Oh, den luktar verkligen. Ja, det gör den. Oh, luktar. Det luktar jättemycket.
Men alltså min favoritchoklad är Marabou Popcorn. Den är ju elit alltså. Okej. Den smakar bara. Den smakar bara nöt. Men den var god ändå. Jag älskar ju geishas konsistens. Jag tycker den är lite mjukare typ. Och den här jordesmakaren faktiskt väldigt god. Den där gillade jag ärligt talat. Den är godkänd. Jag tänker. Ja, okej. Men det är precis. Det var ju inget... precis. Jag tycker det är så... Nu har du en klump. Nej. Nej, men jag tycker den smakar, jag tycker den smakar lite för mycket nöt. Nej, det gjorde den inte. Har vi bara en grej kvar och det är glassen. Jo. Jo. Don't try to fool me. Men... här har vi Ben & Jerry. Dulce Delish. Dulce Delish. Ja, det han sa. Salted caramel ice cream with chunks of caramel bar and caramel swirls. Topped with chocolate whipped ice cream, caramel swirls and chocolate i chunky chunks. Jag gissar på att den kommer vara söt. Ja. Yeah. Oj. Det var lite kul ändå. Jag tror att det kommer vara mjukt. Ben & Jerry brukar vara stenhårt. Nej. Ja, här, för det är så med några av deras nyaste. Och här nere var det hårt. Oh, det var något som var salt i den. Den var mer salt än de där som skulle vara salta. Men det är för salt och jordnötter. Jaha. Close up. Den smakar som alla andra Ben & Jerry's. Typ. Ärligt. Kaos. Jag tycker alla Ben & Jerry's, det är för mycket grejer. Det är för mycket, det är för mycket smak. Typ. Half-baked är god. Det är den enda som jag köper. Ja, men den är rätt simpel också. Det är typ deg och... Nej, men alltså det är verkligen det. De har inte kommit med något nytt på väldigt länge. Utan allting är väldigt samma. Och allt är väldigt sött. Jättesött. Den är ju inte äcklig så den är, jag vet inte om den är ju godkänd. Men jag kommer ju inte köpa den mer. Nej, jag lär inte heller köpa den. Den kommer stå och frysa ett halvår. Alltså den julglassen från förra året. Den står bara kvar. Men vänta, det är ju inte länge sedan. Nej, men det var förra julen. Åh gud. Den här, det var någon sån chipan och sånt. Ja, den här lär ju då gå i graven och vår frys. Okej, men det var allt vi skulle prova idag. Vi ska välja en var som är favorit. Då tar jag Monster. Ja. Lemon. Assy lemon. Lemonade. Assy lemonade style. Nej, jag säger ändå de här alltså. Jag tyckte de var goda. Jag älskar ju chips. Om det är något ni ska prova av det här så är det de här två. Tusen tack för att ni kollade på den här videon. Vill ni ha fler videos med Carl när vi provar grejer? Eller jag vill ha med honom på en mukbang, men jag kämpar med den. Ta gärna och tryck tummen upp. Jag har inget att säga, jag tänkte säga. Ja, så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå! Hejdå!